Yes, här kommer då den bergtagna efter Gösta Ekblad. Född i Snårestad, bodde länge på Kirseberg och där upptäcktes han av Reine Sten på 80-talet. Gösta hade i sin tur lärt den av någon av bröderna Lorentzon, jag tror det var Alfred Lorentzon, som ju då alltså var barnbarn till den store Lorenz Brolin. Nonetheless, här kommer den bergtagna.